speed and skill and artistry on the ice. He was a finger painter and a real good player. Oh, he was so important to that team. As Soderstrom walks in and shoots, scores. Victor Soderstrom gets in the act. It's 4-0 sweep. Yeah, nice play here by Victor Soderstrom, anticipating the play, reading it, and then that real good shift left to right to open up the middle of the ice. And we talked about the skill. We talked about Broberg. We talked about Bjornstrom. But certainly Soderstrom shouldn't get lost in the mix here. He's another really good young defenseman for Sweden. And just whips it home. Brant igen. Söderström. Söderström kan göra själv. Det gör han. Det är mål. Kvitterat 3-3. Det är en fantastisk prestation av Albin Kjellbrant som gör underbart bra för Brynäs. Vilket betyder att vi har kvitterat här i galdrinken. 3-3 alltså. Efter en fantastisk prestation där av největší hvězda amerického týmu je na ledě. Což je znamení pro zvýšenou pozornost Švédu, ale to je šance, která končí gólem. Švédové snižují. Krásná střela Alexandra Popoviče. Aleksandr Popovič. Obránce ze čtvrté formace. Ve výběru Trekronu dostal hodně prostoru na levém kruhu a nakonec jeho střela končí síti. Tak je tady snižující trefa Aleksandr Popovič. Nedůraz americké obrany a... Andra perioden powerplay för Brynäs och den unge 17-årige talangen från Skutskär, Victor Söderström, får perfekt träff här och gör sitt första SHL-mål och gör 3-2 och Brynäs nu... Straffläggningen och Victor Söderström, född 2001, klev in i handlingarna och tryckte dit det som blev det avgörande. I den andra perioden då, för första formationen som föranleder att Victor Söderström kan kliva upp från sin backposition och trycka dit 1-1 målet. Sallinen igen. Cervini upp i backposition för Söderström. Det kommer skottet och då är det 2-2. Jajamän, Brynäs kvitterar.